När Zlatan hade lekt färdigt så gjorde han en mycket bra träning. Ständigt i rörelse och med en skön touch på bollen. Och framför mål var han effektiv idag. Samarbetet mellan Henke och Zlatan fungerar allt bättre och de för ganska ofta ivriga diskussioner om löpvägar och anfallsalternativ. Och det känns som att Zlatans formkurva pekar ganska brant uppåt just nu. Och även idag så stannade Zlatan alltså kvar och körde 10 minuter egen träning på eget initiativ under överinseende av Paul Bålsson bland andra. Varför gör Zlatan det här? Nej, det är en önskemål som Zlatan har kommit med själv och vi har bestämt att igår och idag att ta 10 minuter extra med Zlatan. Samma sak där, vi vill göra det med boll, vi vill göra det matchlik. Och som ni ser på de här bilderna, han jobbar väldigt bra. Hur är Zlatans fysik? Det är bra, det är man för... Messi har redan slagit igenom i Barcelona. Han höll länge Henrik Larsson utanför startelvan med sina konster. Och nu drömmer han om sitt första VM som senior. Es algo muy lindo, muy grande. Tuve la suerte de vivirlo con el sub-20, que es algo similar, pero seguramente no va a ser lo mismo. Con el sub-20 fue una sensación hermosa de todo lo que viví, que ganamos y bueno, ojalá pueda pasar lo mismo ahora con la mayor si me toca estar. Om Messi kan upprepa något av det han gjorde på U20-VM kommer han att bli än mer dyrkad i hemlandet. En tonåring som redan är fullvuxen i sitt spel och en del av mognaden och tryggheten tackar han lagkompisen i Barcelona, Ronaldinho, för. Tengo recién 18 años y la otra vez lo escuchaba Ronaldinho que decía todavía tengo cosas que aprender, así que si tienen que aprender, imagínate yo, ¿no? Por eso te digo que voy con tranquilidad y con mucha ganas así de seguir mejorando. Ronnie fue una persona que siempre me cuidó mucho el primer día que entré al vestuario por ser más chico. Él vivió algo parecido a mí y también sabe cómo se siente uno, así que por eso me apoyó tanto desde un principio. Succén i Barcelona gav en landslagsplats, men debuten var allt annat än lyckad. Utvisad mot Ungern efter 42 sekunder på plan. Ett olycksfall i arbetet, för efter de sekunderna har det blivit 6 landskamper till och ett mål hittills mot Kroatien i mars. Leo Messi är oerhört svårstoppad rätt vän med boll. Han används oftast ute till höger både i Barcelona och landslaget, trots att han är vänsterfotad. No me gustaba por ahí, no que me gustaba por el medio, pero bueno, como estamos jugando acá en Barcelona y la verdad que me empecé a sentir muy, muy cómodo, empecé a agarrar confianza y... ¿Por qué tiene diferencia un zurdo jugando por el sector derecho? Quizá por cuando enganchó para el medio te queda tu mejor perfil, ¿no? Y el defensor no sabe para dónde va a salir, pues si salí para adentro, salí con tu mejor pie, y salí para afuera, puede tirar el centro también, así que... Que se le hace más difícil al defensor y más fácil al que juega pierna contraria. Lårskadan Messi drog på sig i mars har stört honom under VM-uppladdningen. Men om han inte blir spelklar till VM-premiären har Argentina ett riktigt S att kasta in längre fram. Och han tror förstås på sitt land trots den hårda konkurrensen. No, como todos sabemos, está Brasil, Inglaterra, Holanda, Francia, que son selecciones que siempre van a estar ahí y van a dar problemas, pero creo que la selección argentina está con mucha gana para este mundial, que hay grandísimos jugadores de sobra. Y bueno, se está armando muy bien el grupo y creo que va a estar peleando ahí arriba porque tiene equipo para eso. ¡Vamos, vamos, Argentina!